Hejsan! Idag är det dags för Mission Inspiration för januari månad. I ett av stegen skulle vi använda en karta. Och detta är från en sån här tidning, va? Vad som händer runt Sjöbo och Skåne. Så den tänkte jag använda. Sen var det lite färgförslag och det var amber. Och jag hittade en som heter Gold Amber, så jag hoppas att det går bra. Och sen var det Emerald. Och då har jag också en från Fina Bär. En grön, Emerald Green. Och sen hade jag lite problem, för det var Ruby. Och den är röd. Och jag har Red Wine. Så det är inte riktigt rätt färg, men det är helt okej tillsammans i alla fall. Som vanligt börjar jag med lite maskeringstejp runt om, för jag gillar att ha en vit kant när sen jag är klar med sidan. Och jag gör den lite mindre klibbig genom att ta den på handen så här, så förstör man inte pappret. Och nu börjar jag sån här snabb inspelning. Så får ni luta er tillbaka och titta på videon. Då börjar jag.